Hej! Karin heter jag. Jag jobbar för NetSmart, distributören för Smart i Sverige. Jag ska fortsätta idag och visa lite grann vad man kan göra med en dokumentkamera. Jag tar en ny sida. Jag har idag tagit med mig en tidning och vill diskutera den i klassen. För att alla ska se riktigt bra så kan jag nu klicka på ikonen för dokumentkamera uppe i verktygsfältet. Och sen så lägger jag tidningen under dokumentkameran på det här viset. Nu kan alla i klassen se samtidigt. Jag kan ta upp en penna och till exempel ringa in någonting viktigt på den här bilden. Om jag vill skanna in bilden rakt in i notebookfilen så klickar jag på kameran. Då har jag ett fotografi och min notering här i två objekt. Om jag vill få det i samma objekt, då markerar jag alltihop, skakar. Så blir det nu två objekt som jag kan flytta på det viset. Sen är det ju så att dokumentkameran är ju inte bara en dokumentkamera. Det är också en objektskamera. Så säg att någon av dina elever har tagit med sig någonting som de vill visa i klassrummet. Klicka upp dokumentkameran. Lägg den lilla saken här under och diskutera. Självklart så kan ni också visa experiment eller olika små grejer. Man kan också göra stora bra förstoringar med dokumentkameran. Lycka till!